Lägger dagen var ett av de helt särliga kvällen i Norðurlandahúsinum ta förra första dragshow näkandoi var helt i Føroyum. Drag queen som det heter ur Íslandi, Føroyum, Danmark och Grønlandi framförde för fotlåsjäli i Norðurlandahúsinum. Vi har vant redan nekv, og så har vi gjort alle kostymerna, og i det har vi brukt kanskje 3-4 timer, spekler blir opp, og så det senaste timen ordentlig Jeg har ju lovat i utvarsmån, eller jag säger att detta show var osensurera. Och det var det. Det var flera som för ur salen sa tar vi uppdrag om, men vi fick reella negros att det var någon som kom och skulle ha autograf. Så det var reella skeg. Det var ett festligt kvöld. Nekk folk, fullt hus, glädje och god stämning. Ja. Hold det op. Giv ham min hånd. Han ser fantastisk ud. Jeg har alltid fantastisk at standa av førskom paddle og framføre drag. Og så at folk kommer og så heter her som er naga nytt i hessen landen og vi tänkte köpa folk biljett, vill det så så är det. Men alltså det var ju fullt hus så det var helt fantastiskt. Och folk tog rejält väl emot det. Så är det rejält glädje. Så vi kunde ganska vant att kunna flyga dragshow i Norðurlandahúsinum. You never know.